Sådär då. Att hyra en bil en dag kostar 240 kronor i fast avgift plus 29 kronor per mil. Skriv en formel för kostnaden y kronor att köra x mil. Så att då börjar jag med att skriva y. Lika med. Och så sen har jag den här fasta kostnaden. Så jag skriver 240. Sådär. Sedan så kostar det 29 kronor per mil och x är då mil så då blir det 29. Multiplicerat med x på det där sättet så där har jag min formel som beskriver den här kostnaden.